Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hommorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, häng inte på så säg din vara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hommorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, häng inte på så säg din vara yr.